going, Edgar? Ja, vi prövar. Jaha, inte som han står alltså. Vill du ha en sådär? Nej, det får du inte. Vart är du på väg egentligen? Är det halt? Ja, det är bra det. Där, ja, det är därför det blir fel, ja. Det blir fel med 5 mm. Ja. Jaha, kan det ge mig fan på. Stopp! Skit också! Under, vet du. Nej, det går inte. Puffa, du som röker för fan. Självklart kan jag det. Inga fingrar i kläm nu. Tills den passar. Det är för mycket emellan, är det inte det?
tanken emellan då? Var får du det ifrån? Tror jag, va?
när du... Ja, det gör mer ont än det mörkt, ja. Ja, jag säger det. Ja. Vilken börjar vi med? Ja. Ja. Aha, det också. Vad ska jag göra när man är bäst på? Nej du. Ja, vad dryg. Jag kan lätta upp den här. Också på den här, eller?